Här står jag vid Stångån i centrala Linköping. Och det där är Stångebro. Bron där, över Stångån. Och här har vi Stångebrofältet och Saab Arena lite längre bort. Mitt framför mig så ser vi ett monument som är uppfört till minne av slaget vid Stångebro som inträffade i september 1598. Lite senare år så är det 420 år sedan. Och själva monumentet uppfördes år 1898. Det var 300 år efter slaget vid Stångebro. Som utspelade sig just här. I den här kullen. Och det var två stycken arméer som mötte varandra. Det var Sveriges sista inbördeskrig. Det var ett religiöst krig. Ett slag här. Och det var många soldater som drabbade samman. 9000 på hertig Karls sida och 5000 på Sigismunds sida. Det var de här två ledarna då som stred mot varandra. Och som det står i historieböckerna, det kanske inte var så underligt med tanke på att hertig Karl hade 9000 soldater i sin armé och Sigismund bara 5000 då, så vann naturligtvis hertig Karl slaget. Hertig Karl sedermera Karl den IX. Det var ungefär 500 sårade och dödade på Sigismunds sida och 200 döda sårade på hertig Karls sida, i hans armé alltså. Och jag menar totalt då cirka 16 000 soldater som slogs här. Väldigt många med tanke på att Linköping vid den här tiden då, slutet på 1500-talet, början på 1600-talet, bara hade runt 1000 invånare. Men det var som jag sa ett religiöst krig. Det var ju Sigismund, han var ju katolik, han var ju kung över både Sverige och Polen. Och hertig Karl var då protestant. Det förekom ju då på den här tiden många religiösa krig. Katoliker och protestanter emellan. Några år senare då, in på 1600-talet, så började då 30-åriga kriget där Sverige också var med. Just den andra Adolf då som stred där och stupade i Lützen år 1632 som jag läste i skolan. Här har vi då monumentet. Det står. Jag ska gå fram och titta. Det är till och med belyst här på nätterna. Till minne av slaget vid Stångebro. Det var den 25 september 1598. Alltså snart 420 år sedan. Fäderne är FD, frihet och evangelisk luthersk tro, räddades för Sveriges folk. Alltså protestant, den protestantiska sidan vann mot katolikerna.